Det är ett par jättespännande grejer på gång just nu. Fingerstudien var den första studien i världen som visade att det går att förebygga minnesproblem med livsstilsförändringar. Det är antagligen mängder med olika riskfaktorer som påverkar. Alltså varje faktor i sig kanske inte har en jättebetydelse, men tillsammans gör det. Vi fick väl inte riktigt den hjälpen kanske som vi borde ha fått. Att vi har väl fattat beslut, du och jag Daniel, att leva i nuet. För det är det man måste göra. Det är fortfarande väldigt mycket okunskap som omgärdar demenssjukdomar generellt. Det blir bättre, men det är en bit kvar, det skulle jag vilja säga. Det är ju bara forskningsframsteg som kan lösa gåtan.